jag och Fia, vi är väldigt laddade inför årets semester. Än en gång ska vi ner till Sjöbo och bo i husvagn i en vecka. Jag heter Per Wetterstrand. Jag och Karo ska i september ha ett litet live på en camping i Sjöbo. Det kommer att vara diskbänksrealism. Det kommer att vara vuxna bara. Det kommer att vara otrohet. Det kommer att vara grill, minigolf och allt man kan förvänta sig. Mer kan ni se på hemsidan som har kommit upp precis. Ni ser adressen där uppe. Alltså, första helgen i september i Sjöbo i Skåne. Mycket väl.